Ja, ni alla varmt välkomna att ta del av gudstjänsten här från Elimkyrkan idag här via Facebook igen. Och vi har börjat ett nytt år, men vi fortsätter tyvärr med rådande restriktioner. Därför får vi fira gudstjänst på det här sättet. Men vi får i alla fall vara tacksamma för det nya året. Temat för den här gudstjänsten är Guds trofasthet. Och det kommer vi att lyfta upp på olika sätt i både sång och bön och predikan. Men vi ska börja med att sjunga ur segertonen 554, stor är din trofasthet, min Gud och Fader, som på något sätt lägger en grund och botten för vår gudstjänst här. Det är 554 i segertoner, stor är din trofasthet. Och sen är alla varmt välkomna. Stor är din i den här sången så sjöng vi mycket om Guds trofasthet redan. Och också det här våren och sommaren, hösten och vintern. Fast den årstiden växlar som vi just har bytt ett nytt år, så är Gud densamme i alla fall. Och han vet också vad vi behöver. Var dag du åt mig ger det som du nyttigt ser. Stor är din trofasthet, Herre, mot mig. Vi ska be här i inledningen av vårt möte, vår gudstjänst. Och vi ska ta också med olika bönämnen som vi har. Några sänt anonyma bönämnen till vår församlingens hemsida via e-post. Och det kan du också göra eller sända på olika sätt, ta kontakt med oss ifall du har ett personligt bönämne. Så vi ska ta med två stycken bönämnen som är anonyma, och jag ser inte desto mer om dem. Men vi tar också med ditt personliga bönämne där du sitter just nu, där du lyssnar och deltar i den här gudstjänsten. Så vet vi att Gud, han har gett löfte i sitt ord att han hör våra böner, han lyssnar till oss. Och han har ett faders hjärta som har stor kärlek och omsorg för oss var och en. Och han vet vad vi behöver. Vi ber tillsammans.
Jesus, jag tackar dig för att vi får be till dig. Och jag tackar dig för att vi får ta emot det nya året i ditt heliga namn, Herre. Vi tackar att vi får be om ett nytt gott år, ett nådens år från dig. Och vi får be att 2021 ska vara ett positivt år på många sätt, Herre. Vi får tacka för 2020 som har varit farlig. Och Herre, vi får tacka för det goda som var med där. Och Herre, vi vet också allt som var kanske inte så bra med 2020. Tack Herre att vi nu får be för olika bönämnen som vi har. Och Herre, jag vill speciellt nämna de här två bönämnen som har blivit sända till oss, Herre. Du känner de här situationerna, Herre. Du vet exakt vad som behövs. Och Herre, tack att vi får lyfta dem inför dig. Du vet vad det handlar om. Och Herre, vi vill gemensamt be tillsammans för de här människorna, de här familjerna och deras livssituationer. Herre, tack att du är med. Tack att du kan förvandla. Tack att du kan ge kraft, Herre. Tack att du är livet som segrar, Herre. Tack Jesus att vi den här stunden också får be för varenda ett personligt bönämne som vi har, Herre. Vi får tacka för det som vi är tacksamma och glada för. Herre, vi får också be för det som är tungt och jobbigt, Herre. Du känner oss var och en och du vet vad vi behöver. Herre, tack för att din nåd är vardag nu. Tack att du är med i den här gudstjänsten. Herre, jag ber att vi ska få veta hur stor din kärlek och trofasthet är mot oss var och en. Tack för att du älskar oss var och en, ung som gammal, människa mitt i livet. Och du bryr dig om oss var och en. I ditt heliga namn ber vi Jesus. Amen. Vi ska fortsätta med att sjunga två lite modernare lovsångskörer. Den första är Din trofasthet som Josefin Gniste har skrivit, som också lyfter upp det här med Guds trofasthet. Och den andra heter På dig min Gud förtröstar jag, som visar också på det här hur vi kan förtrösta på Gud i all livets alla situationer. Men först Din trofasthet. Jesus, stor är din trofasthet.
dig min Gud förtröstar jag. När oron skymmer min morgondag, för jag vet du är trofast emot mig. När svårigheter omger mig, så är vi sjöng två sånger här som på olika ord också sammanfattar livets resa. Den där första sången, Din trofasthet, så börjar med textraden På min vandring, varje steg jag tar, du är med mig. Och så är ju livet, det är ju en vandring, och ibland kanske man tänker så där att ja, man vet inte vart stegen bär en. Man vet kanske ibland är man målmedveten med sitt liv och vet vart man är på väg. Men i andra tider så är det kanske så att stegen går i okänd riktning. Och ibland är det kanske också så att det är andra omständigheter, yttre omständigheter, saker påverkar en som gör att stegen styrs på ett sätt som inte man skulle vilja. Vi kan ju kanske sammanfatta den här tiden som vi har bakom oss med den här coronakrisen, att det har på något sätt styrt våra liv och hela vår värld i en riktning som vi kanske inte skulle önska någon av oss, och som påverkar oss på olika sätt varje dag i arbetslivet, i våra familjer, de som är pensionärer påverkar det. Det påverkar hela vårt samhälle och hela vår värld på olika sätt. Så varje steg vi tar så är lite ovisst egentligen, men
Det är också någon som har sagt så där att har du båda fötterna på jorden så då står du stilla. Och det är också någonting där att vi tänker kanske i Österbotten så där att man ska stå rejält med båda fötterna stabilt på jorden. Men står du med båda fötterna på jorden så då står du också stilla. Då rör du dig inte framåt. Så livet är ju en vandring som vi tar. Och nu inför ett nytt år så är också på något sätt titta fasta på den här vandringen. Varje steg vi tar så är du med mig. Aldrig ensam, du lämnar aldrig mig. Det är just Guds trofasthet som betyder att han är med oss i livets alla omständigheter. Han är med oss i det som är positivt och gott. Han är också med oss i dödsskuggans dal, sånt som kanske upplevs jobbigt. Och sådana tidsperioder som vi inte så gärna skulle vilja gå igenom. Nu över jul och nyår så har jag flera av mina vänner som faktiskt har mist sina föräldrar. Det är människor som har varit äldre naturligtvis, men ändå varit ganska snabba bortgångar. Varit oväntat också på ett sätt i vissa fall. Och då tänker man kanske att livet stannar upp på ett speciellt sätt när någon nära och anhörig går bort. Och så är det. Men ändå får vi ta fasta på det här att Guds trofasthet är stor. Stor är din trofasthet. Och varje dag är han med oss. I min oro, du står alltid kvar, är vers nummer 2 här. Och jag vill ta oss igenom den här sången, för jag tycker den här texten har berört mig personligen så många gånger. Och jag vill också dela med dig av det här. I min oro, du står alltid kvar, du är klippan. När det är oroligt, och vi kan ju uppleva på många sätt att vi lever i en orolig värld. Eller räcker med att slå upp nyheterna, till följ med lite vad som händer. Vi kan ju nämna ett litet land som USA där de har haft något presidentval eller någonting. Och det är lite tumult, lite oklart. Ja, ni har följt med, ni vet vad jag snackar om. Men det är någonting som också skapar oro. Som skapar oro, som påverkar oss på olika sätt. Men en klippa är någonting som håller. Du är klippan, och det är klippan Kristus som den här textraden fokusera på, syfta på. Klippan Kristus som alltid håller. Jesus Kristus, du är min trygghet, helt säker i din famn. Jesus Kristus, du är min framtid, mitt hopp är i ditt namn. Någonting som vi får hoppas på hela tiden, varje dag och varje stund. Den andra sången handlar om att förtrösta på Gud. Det är vårt svar på Guds trofasthet. Att vi förtröstar på honom, att vi litar på honom. Att vi lägger våra liv i hans händer. Att vi också ger vårt svar, vårt ja till det som han säger. Att Gud är trofast betyder att han alltid finns där för oss. Men om inte vi vänder oss till Gud så kan vi inte heller ta del av det som han har för oss. Gud, du är alltid nära mig. Och ingen förändring finns hos dig. Det är något som vi också får ta fasta på i en värld som förändras hela tiden. Där mycket saker händer runt omkring oss som inte vi kan påverka. Och vi vet att genom hela historien så har världen förändrats. Det politiska läget har ändrats, det ekonomiska läget. Stora nationer, stora riken har gått upp och kollapsat. Och så är det kanske också med västvärlden. Vår kultur kommer också kanske att kollapsa i något skede. Om vi är med så vet vi ingenting om, men det kan också hända och ske. Tema för vårt möte är som sagt Guds trofasthet, och är någonting som vi vill ta fasta på inför det nya året 2021. Det själva ordet trofasthet är ju ett gammalt ord som åtminstone jag inte använder så det i vanligt tal, i vardagligt tal. Utan det är någonting som man kanske mer använder i Bibeln och mer använder i kyrkan. Och det är trofast, när man letar på och googlar lite vad det betyder. Så trofasthet är detsamma som trofast och samma som trogen. Och synonymer till trofasthet eller trofast är trohet, hängivenhet, pålitlighet, lojalitet, solidaritet, ståndaktighet, tillgivenhet, huldhet, plikttrogenhet, plikttrohet och uthållighet. Också många fina tunga ord som kom upp här. Men just det här med lojalitet och solidaritet, pålitlighet, det är något som håller hela tiden. Det med tro som finns med i hela vårt väsen som människa. Vi vill gärna tro på någonting. Vem ska man tro på? Vem ska man tro på? Det brukar man ju fråga speciellt vid politiska val. Men också, ordet tro på grekiska, pistis. Och just det här grekiska, det som Nya Testamentet skriver på. Så det kan översättas då till två svenska ord. Just tro och också trofasthet eller trofast. För den första betydelsen, tron, är vi ju bekant med. Det är just det här att lita på, att luta mot Gud. Det handlar om att lita på Gud. Och ju mer man umgås med Gud, desto mer kan man tro på honom. Desto mer kan man lita på honom.
Tro är ju inte heller någonting som ska vispas upp eller liksom manas fram av någon annan. Utan tro är någonting som vi får ta del av själv. Någonting som vi växer. Ju mer vi söker honom, desto mer hittar vi också honom, han som är vår Herre. Tron på Jesus är inte en religion, är inte en tro på ett system med formler där det gäller att säga rätt saker och hitta rätt saker. Utan tro på Jesus är en relation, en nära relation där man älskar Herren och han älskar oss, det vet vi. Vi säger många gånger så här att jag tror det när jag ser det, men då handlar det ju inte om tron om mer. Det är ganska vanligt och låter ju bra vid första anblick, men problemet är att det är tvärt emot vad Bibeln också säger. I Guds rike så gäller, om du tror det, då får du också se det. Så det är på något sätt omvänt mot det här mänskliga. Först kommer tron, sedan kommer resultatet. Och just det här, jag tror det när jag ser det, då handlar det inte om att tro något mer. Då var man överbevisad. Har man sett någonting, så då var man överbevisad. Och för min egen del så tror jag och är överbevisad om Guds existens. Jag har upplevt Gud så mycket i mitt eget liv på olika sätt. Och vet också människor runt omkring mig som har upplevt honom. Så för mig är tron en övertygelse, en visshet om det man inte kan se. Någonting som man hoppas på, som också står i Hebreerbrevet. Många avfärdar Gud som en sagofigur, som någon fantasifoster. Någonting som man har hittat på för att utöva makt och politik. Och sanningen är ju att Guds namn har ju använts många gånger fel. Man anmäkte för makt och politik för att erövra världen. Men att Gud skulle vara ett fantasifoster eller en fantasifigur är någonting som jag personligen inte kan hålla med om. Eftersom jag har upplevt honom personligen i mitt liv. Jag förstår människor som tänker att men det är någonting som man har fantiserat ihop. Om inte man har en egen erfarenhet av Gud. Så då kommer man tänka att nej, men han är någonting som någon har bara hittat på. Bibeln är en bok som man har skrivit ihop och hittat på. Men om man har erfart Gud, om man har upplevt Gud i sitt eget liv på olika sätt. Människor har upplevt fysiska helanden. Dödssjuka människor har blivit friska. Och många har upplevt inre helande. Då kan man också tro på att Gud verkligen verkar. Det var ordet tro från pistis. Den andra definitionen av det grekiska ordet pistis är trofasthet. Att ha tro på Jesus innebär också att man är trofast mot honom och det uppdrag som han har gett oss. Man har integritet, det vill säga att våra ord och handlingar stämmer överens. Trofasthet är starkt förknippad med tid och väntan. Och i Lukas 16, vers 10-11 står det så här. Den som är trogen i smått är också trogen i stort. Och den som är ohederlig i smått är också ohederlig i stort. Om ni inte har varit trogna i fråga om den oheliga mammon, vem vill då anförtro er den sanna rikedomen? Om ni inte har varit trogna i fråga om det som tillhör en annan, vem vill då ge er vad som tillhör er? Och så vidare. Att vara trogen i det lilla gör också att Gud kan anförtro oss någonting större. Ofta tänker vi kanske sådär att vi siktar framåt och vi tänker att när jag är klar med det här, när jag är klar med den här utbildningen, den här karriären, den här grejen, det här husbygget, det här projektet eller vad som helst som vi upptar vår tid, som också är mänskligt, då ska jag börja ge mer tid av Gud. Eller åt Gud. Eller när jag får mera pengar, då ska jag börja vara mer generös. Men det handlar om att vara trogen med det lilla man har, att ge redan då. Gud beskrivs i hela Bibeln, både i Gamla testamentet och i Nya testamentet, som trofast. Vilket betyder att han alltid håller sin del av löftena, av avtalet, av det förbund. Frälsningen i Jesus Kristus beskrivs ju också som det nya förbundet mellan Gud och människa. Alltså mellan Gud och dig och mig. Ett nytt förbund, ett avtal, där vi vet att den ena parten håller alltid vad han har lovat. Det är just det här med trofasthet. Om vi bekänner våra synder är han trofast och rättfärdig så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Står i 1 Johannes brev 1:9. Det kräver också, eller förväntas att vi bekänner, att vi öppnar med våra liv och säger, här är jag, sån här är jag. Vi bekänner det vi har i vårt inre och kommer till honom och kapitulerar och bekänner våra synder. Så är han trofast och rättfärdig så att han förlåter oss våra synder i Jesus Kristus. Gud är trofast, han som har kallat er till gemenskap med sin son Jesus Kristus, vår Herre. Ett bibelord från 1 Korinthierbrevet 1:9. Det är alltså det börjar med Gud. Guds trofasthet börjar med honom.
Han har inte så stora förväntningar på oss egentligen. Han har den här faders förväntan att vi ska vända oss till honom och ta emot hans uträckta hand och säga vårt hjärtas ja till honom och hans trofasthet. Han finns där. Gud är trofast. Och ett också ett bibelord från Gamla testamentet, från klagovisorna. Det låter ju inte så uppmuntrande när man pratar om klagovisor. Ibland är det också när man tar del av nyheterna eller liksom pratar med folk så är det ett enda klagande och gnällande. Jag tror skulle man ha världsmästerskap i gnäll så skulle österbottningarna klara sig ganska bra. Nåja, det var en parentes. Men i alla fall, vi kan ju komma överens om att 2021 så ska vi göra till ett positivt år. Mindre gnäll, mera glad. Visst, deal. Det tummar vi på. Det är Herrens nåd att det inte är ute med oss. Att det inte är slut med hans barmhärtighet. Den är ny varje morgon. Stor är din trofasthet. Och den här har också formulerats i olika sånger. Kommer från klagovisorna. Och är egentligen ett positivt ord. Det är Herrens nåd att det inte är ute med oss. Att det inte är slut med hans barmhärtighet. Den är ny varje morgon. Stor är din trofasthet. Så ta det här till dig, kära vän. Du som lyssnar och tar del av den här gudstjänsten. Vet att Gud finns alltid där för dig och mig. Han finns där med sin uträckta hand. Och hans trofasthet håller genom allt. Genom alla prövningar du kanske går igenom. Du tycker kanske att 2021 ser otäckt ut. Du har kanske förväntningar inför 2021 som är positiva. Du kanske tänker att du ser dystert på framtiden. Men kom ihåg att Gud är där med sin trofasthet. Hans nåd är ny varje morgon. Hans kärlek vill bära dig genom allting. Vi ska be tillsammans här innan vi avslutar med att sjunga en sång om Guds stora trofasthet. Men vi ber. Jesus, jag tackar dig. För att du är den väg till vår fader. Och jag tackar dig Herre Gud för din stora trofasthet och kärlek gentemot oss. Att du älskar oss trots de syndare vi är. Att vi får lägga våra liv i dina händer och be om din välsignelse och ledning. Herre, jag tackar dig för 2021. Och Herre, vi får be att det får bli ett bra år. Herre, att det får bli ett positivt år. Herre, att vi får lägga allting i dina händer. Jag vill be för den som just nu tycker att 2021 ser skrämmande ut. Att framtiden ser oviss och jobbig ut. Herre, jag vill be att du ska komma in med din kraft och din kärlek och lyft den här människan, Herre. Jag tackar dig att vi får lägga våra liv i dina händer och be om välsignelse och ledning för 2021. Och Herre, be att du ska vara med. Herre, vi vill också be för coronaläget i vårt land, i vår värld, Herre. Att det ska på något sätt förvandlas till någonting positivt, Herre. Att det ska tryckas tillbaka, att det här viruset ska trängas undan. Och Herre, att vi ska få återgå till vanliga liv, Herre. Tack att vi får be för det. Och Herre, tack att vi också får be och välsigna de som jobbar hårt. Sjukvårdspersonal och annan personal. Andra människor som drabbas hårt av coronakrisen. Tack att vi får be för dem och välsigna dem. Och Herre, tack att vi får tacka dig för att 2021 får bli ett nådens år från dig. I ditt heliga namn ber vi Jesus. Amen. Vi ska sjunga om Guds trofasthet en sång här som avslutning på vår gudstjänst.
Med den här sången så avslutar vi vår gudstjänst här, första som vi hade från Elim den här vårterminen och det här året. Vi kommer ju att fortsätta sända via Facebook gudstjänster en tid framöver. Vi får ju följa rådande restriktioner och se till att vi också, när vi har möjlighet att samlas, kommer vi naturligtvis att öppna kyrkan och samlas här. Men nu får vi vara hänvisade till att sända gudstjänster på Facebook. Vi vill också uppmana till att mötas i hemmen, till bön och förbön för varandra, till bibelläsning och samtal. Och vi ska också försöka göra det här möjligt, att man kan ta del av gudstjänsten och träffas några människor i hemmen. Det kan ni göra på eget initiativ om ni vill redan nu. Men vi ska också försöka göra det så att de som känner sig speciellt ensamma ska få en möjlighet att mötas med någon för att dela Guds ord, sjunga tillsammans, be tillsammans och också vara uppmuntrade på det sätt som behövs. Tack för att du var med i den här gudstjänsten, och vi som har gjort den här gudstjänsten tillsammans här är Anna-Stina Strand hade vi på piano och sång, Irene Larsson, gitarr och sång, Daniel West. Och på teknik har vi haft Thomas Granlund har filmat, Andreas Backman har skött om ljudet. Tack för att du är med och var välsignad. Amen.